Välkommen till en ny video. Som ni kanske har sett i titeln så har vi köpt en till maskin. Ja, vi har utökat lite grann. Det här blir ju lite på smått så här, lite för roligt. Den här kommer inte gå blodigt allvar varje dag. Utan det här blir ett litet roligt projekt. Det är då en liknande skoter som vi har fast äldre. Jag tror att det är en 2013-14 kanske, jag inte ens kollat faktiskt. Den har gått 20 000 timmar så den är långt ifrån ny. Men den är faktiskt förvånansvärt fräsch för sin ålder och timmar. Så den här kommer vi ha lite roligt med här på kanalen. Tanken är i sommar att vi ska köra en liten serie när vi fixar till den här. Vi kommer gå en sväng nu och kolla lite grann, men det finns ju saker att göra. Inget jätteallvarligt så, men ja, lite förebyggande, fräscha upp den, svetsa lite grejer, nya kåpor, byta slang, fräscha till in i hytten och sånt där. Och sen det vi ska ha den till i verksamheten är ju, vi har köpt en klipp till grävaren. Så vi kommer vara och klippa lite dikeskanter, lite vägar, fixa till. Så att då kommer vi kunna ha den här och skota lite grot med. Och så kommer vi även ha den som reservskotare i andra gruppen då, som vi gallrar med. Och så sen kanske vi får någon duktig praktikant eller prao som vill köra, då kan vi erbjuda lite körning med den här. Så det är väl liksom själva grundtanken då. Och så som sagt även byggserien då på YouTube där vi fräschar till den. Det är ju många som liksom brukar skriva och vi ser när vi skruvar och sådär. Och det är ju ganska svårt i den dagliga verksamheten. För kameramannen som jag har bor i Umeå och han är ju sällan på plats när det går sönder och det är svårt att filma och då är det stressigt att få igång allting. Så att den här blir ju lite lättare att filma när vi skruvar. Så att det kommer bli ganska mycket skruvvideos och servicevideos på den här, så att det blir lite kul att kunna visa det också. Alltså är det tack vare ni tittare som jag kan köpa den här. Det är ni som har finansierat den. What? Bro, what are you talking about, man? Ja, ni ser ju som här till exempel. Ingen stege, ingen plattform. Lite löst. Lite skönhetsfel. Däcken är ju faktiskt, vi ska visa sen på andra sidan. Det är ett däck som är lite uppläggt, men vi har ett extra däck där som vi ska kränga på istället. Ja, det är lite sånt här vi ska fixa till. Stegen, lite lösa kåpor. Batterierna är sopslut. Så de ska vi byta. Kanske polera upp den. Vi får väl se, det lär inte bli någon direkt design på den här, men lackera upp lite grejer. Få den liksom allmänt trevlig bara. Banden har ju sett sina bättre dagar. De är inte sopslut, men de ska få nya brodd. Och så sen är de ändå en del kvar på. Det kanske är en 30-40% kvar på länkarna. Och så är de väldigt fina här på insidan. Det här är ju vanligtvis annars så att de börjar gå hål här och det blir som en osthyvel. Då hyvlar man av däcken. Och då är det inte värt att svetsa på de här länkarna. Men nu när de är så pass tjocka och fina här så skulle vi till och med kunna svetsa på en halvmåne så här. Då förlänger man länkarnas livstid. Ja, lite sånt här. Sopslutlampa, vi har nya så det ska vi sätta på. Slangarna är ju, många är väldigt fräscha faktiskt, så att vi ska väl bara byta ut dem vi ser det dåliga. Så kanske man slipper få ett haveri första timmen. Krantilt har aldrig kört med riktigt, men det är väl en bra grej tror jag. Så att det blir spännande att prova. Och så blir det kul att bara få tvätta upp den, då kommer man ju se stor skillnad redan där. Lastredet är ju riktigt bra, det gillar jag. Det är ju något sånt här vi hade egentligen velat ha på nya skotarna också. Den här typen av lastred, att du kan bredda som du vill. Det är ju inte hydraulisk breddning utan du får ju dra ut och så sätter du in ett sprint. Men det är höj- och sänkstolpar. Dock är det ett elfel så att de funkar inte, så att det ska vi fixa. Annars så ska de funka. Grinden är höj- och sänkbar och skjutbar. Så att lastredet är ju väldigt påkostat och bra. Och kranen vet jag att det är ju bytt lyftcylinder. Vad var det mer? Utskjutet vet jag inte om det är renoverat, men jag tror att det var hyfsat fräscht. Men vi har lite kåpor här, ni ser där uppe kanske. Som vi ska fixa till och byta ut. Sen har vi en extra grip. Det här är en sån grip vi har till grävaren just nu, en likadan. Den här var ganska slut så vi ska ta och byta bussningar i den. Kanske någon tapp. Och så är det här klassiska att en sån här skänkel är böjd så att vi får pressa till den. Gripen som sitter på
Det är likadan vi har på andra. Den här är väldigt ny och fräsch. Jag vet inte hur mycket den har gått, men 1000 timmar kanske. Så det är ju... Den är ju fräschare än den vi har på andra skotern till och med. Så den här är ju liten och bra. Det kommer ju passa perfekt. Sen får vi se om vi köper en till grip. Kanske en sån här risgrip. Och skillnaden på risgrip är ju... De här har ju här emellan för att krama virke. Den här risgrip har bara 2 sådana här som går upp. De har ingen här emellan. Då blir den ju vassare och lättare att ta virke. Extra band. Vanliga OF. Samma som vi har fram på den här och fram och bak på andra skotaren. De här var ju faktiskt nästan nyskick. Det hade jag ingen koll på, men de här är ju riktigt fräscha. Så det är ju kul. Det är ju faktiskt så att den är ju ganska gammal, men det verkar inte vara någon läckage under. Jag har sett ett litet oljedropp vid bukplåten fram. Så det verkar vara det enda som läker. Sen har vi... Här är det ju såna här gamla banjokopplingar. Det verkar vara en av dem som fuktar. Och så tror jag vippcylindern läker lite granna. Men det verkar vara liksom det enda som är lite läckage. Konstigt nog. Så det är ju grymt bra. Så det känns ju skönt. Den här är som sagt extra däcket då. Det är ingen fälg på det. Men ni ser... Det här däcket har ju sett sina bättre dagar. Så frågan är om vi ska kränga på det där däcket här istället. Eller så gör vi så att vi försöker hitta en fälg. Och så sätter vi på det där däcket och har ett extra. Vi får se hur vi gör. Men sen har jag ju några extra fälgar och däck också till andra skotar som är likadana. Nu är de svartlackerade, men ja, det lär vi göra på den här också. Det är klart man ska ha svarta fälgar. Ja, det är väl inte så mycket mer kanske. Hytten är ju... Den är ju inte jättefräsch invändigt. Men det är ju heller inte liksom katastrof, så att den är ju fräsch inredning. Det är bara att vi städar till den. Framrutan lite sprucken. Jag tror inte att det är någonting vi kommer fixa så. Utan vi kör väl tills det händer något mer. Ja, vi kör lite klipp så får ni se. Lite förebilder. Så blir det roligt att ha sen när vi börjar fixa med serien där. Då har vi något att jämföra med.